Så kommer några vandra. Ska man kolla in i kameran? Singer. Ja, och då är det Singer den som är längst upp ditåt. Till höger? Ja, ska du fokusera? För när du tittar på den nere så ser det som att skela. Been there, done that. Okej, okay, jag ser ut så. Ser jag verkligen ut sådär? Jag är här med Buffy. Och Lexi. Vi ska sova här i natt. Precis. Vi har ingen aning vart vi är någonstans. Vi har gått vilse. 2 dagar. Ingen mat, inget vatten. Men nu är vi här. Ja, precis. Ja, det var det. Ha det gett, hej. Vi tar lite modellbilder här då innan vi vandrar vidare. Tyvärr så var inte detta stället så bra som vi trodde. Så vi får vandra vidare och kolla om vi hittar något annat. Då så. Då har vi hittat ett nytt ställe här. Hur fint var inte detta? En fin eldstad har vi till och med. Vacker utsikt så. Vattnet ligger där borta bakom hörnet. Och Buffy ska nu hitta en fin pinne så vi kan ankra ner tarpen. Och Lexi följer med. Det här är mitt bajsrum. Ja, precis. Oh, vad trevligt. Let me poop in here. Vad är det du ger din hund, Buffy? Ett lamm. Grej. Tänkte att det var fint första dagen ute i skogen sådär. Det här blir våran tältplats. Vi får se hur den där lilla böjde pinnen håller trycket. Vi får se om vi hittar en rakare. Det är ändå en mysig plats att vara på. Får vi se hur lilla stormen Otto kommer behandla oss i natt. Alltså här var det ju just här, men man får ju ligga typ så. Ja, man kan ju ha kudde där typ. Kanske. Ja, eller väst. Och där kändes ju ganska klart. Mm. Får du ta bort alla koppar om vi inte går att ligga på. Perfekt. Här får vi plats, Buffy. Gött. Buffy måste stå och hålla en sällskap när hon äter. Annars äter hon inte. Det är en liten bebis, okej? Okay? Nu blir den ju kallare än om det gör den typ. Jag tycker så, ja. Mm. Hon lär sig hon med. Ska jag visa att jag använder denna då? Värdfull. Jo, för att den är bäst. Nej. Min är faktiskt helt okej. Den är stadig. Och sen så kan man använda den även när det är kallt. Så kan man vända gasflaskan upp och ner så det blir som en vätska. Så funkar den liksom i alla,
alla väder och alla vind. Sätter du fast flaskan så antingen så står flaskan upp eller så vänder du flaskan upp och ner så att det blir rinnande gas. Eller vanlig gas. Den är lite större, väger lite mer, men jag kör ett säkert kort. Jag tycker det är tryggast. Så. Hur går det för dig då? Prata om människor. Hon har med såna lyxiga grejer. Outdoor. Exakt. Pasta carbonara, vet du. Mm. Oj, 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 oj. Det kan ni sponsra mig med. För de som inte vill bära tunga grejer. Har du det? Nej. Min är ju betydligt mycket större med både sladd och ställning. Men med den som hon har kan hon bara sätta den rakt upp på flaskan. Ska jag se. För mig då blir det noodles. Typ som alltid, lever på nudlar. Även hemma. Även hemma. Buffy är ju tillsammans med en kock. Så vi kan inte säga att hon är duktig på att laga mat. Man får ju välja rätt man, ser du. Så väljer man ingen man, så blir det nudlar. Ja, de är jobbigare. Ja. Har man lång sked så kan man skita i det. Kommer den eller kommer den? Ni kan göra den här, va? Ja. Om ni drar från andra hållet. Gott var man varm mat. Vad skulle jag med när vi vandrar? Ska vi ge mat igen? Ja, men jag gör nog igen. Börjar tidigare då. Mm. Jag brukar alltid göra min mat typ 3 dagar innan vi åker iväg. Varenda gång också. Varenda gång så står jag där i kaos. Jag står och torkar alla grönsaker och allt man har. Men jag hinner alltid i sista sekund. Mm. Men du är uppe typ i 3 dagar sträck och gör det. Ja, nej, men jag ska nog starta i tid. Mm. Jag vet inte vad jag ska ha med mig. Bara. Vad hade du sist? Du hade 2 rätter, va? Mm, jag hade typ tikka masala. Fast med kornbitar i, typ. Ja, just det. Men det var väl ganska gott, var det inte? Jo, det var det. Det var ändå ganska lätt att göra. Mm. Mm. Men det är gott. Potatismos. Och så häller man i white chips i det. Det är för jäkla gött. Har du ingen sås till det? Nej. Men jag kom ju på i Femundsmarken där, när vi gjorde fisk och ris, att man kunde köra varma koppen som en varm sås. Det kan jag rekommendera. Det var nog den godaste, godaste jag har käkat. Med fisk eller med wild chips? Nej, med fisk. Mm. Så det var ris, fisk och så provade jag att hälla i lite varmvatten i varma koppen så att den blev lite tjockare. Ja. Och så hällde det över. Det var så gött. Alltså det var riktigt gött. Det måste du prova. Mm. Det var om du gillar fisk då. Mm. Ja. Men vi kan ju gå ut och fiska någon gång. Ska vi försöka få abborre för det? Alltså det är så gott. Gör det? Ja, abborre är typ absolut den godaste, tycker jag. Är du klar? Ja, tack. Jag kör upp lite.
Hon dricker inte kaffe, så hon får choklad. Jag dricker kaffe, men det måste vara med mjölk. Eller med sån mjölkmål. Mm, Otto, du får komma och hälsa på oftare. Där var ju... Du vet att de evakuerar folk i Danmark. Va? Ja, de, liksom, de som bor i höghus och sånt. De måste evakuera. Men den kanske är illa fast inte... Men är det här ändå? Eller va? Ja, men jag tror att de tog osäkert ner i skolan. Ja, men den var ju här igår i alla fall. Igår var det ju... Alltså, var det jobbigt att ta ut henne typ? Ja, jag var inte ute på kvällen. Nej, det var riktigt... Regnet stod ju bara på sidan. Mm. Alltså det var riktigt hemskt. Ja. Så det var nog natten var värst, tror jag. Ja. Och alla tagit semester nu. Känns ju som det. Har du hittat parfym? Guld. Wow. Jag ska bli rik nu. Den var ju ut. Nej, jag har en grej hemma som hade bestämt att lägga en massa stenar i. Så, alla goa människor. Mitt vattenfilter. Jag kommer lägga en länk där nere. Så ni kommer få se. När man har köpt denna så ingår det två stycken såna här. Fast de är blå. Och jag vill ha en genomskinlig. Så den här har jag köpt ensam på Fjällsport. Jag länkar den också. Först får du fylla upp den här med vatten. Hälften utanför, men det går bra. Tar du bara denna lilla gången, snurrar på den. Du kan dricka rakt ut som en vattenflaska. Eller så känner du din vattenflaska då. Så är det bara att vika ner botten. Liksom rulla ner den lite och så trycker du försiktigt. Nu är det bara att fylla på påsen igen, stänga korken, så har du ytterligare en och en halv liter tror jag den är på. Ta med på camp, till campet och fyll på när du behöver. De här kan du också sätta på vanliga petflaskor. Så man behöver inte ha en sån här påse som vi har, utan du kan ta en vanlig tom 2 liters, 1 liters pantflaska och sätta på den istället. Funkar lika bra. Vem är din hund nu då, Buffy? Vad är detta för päls? Hon är med oss. Hon kommer från Hundar utan hem. Från shelter i Polen. Hon är 10 månader gammal. Och hon har inte... hon har bott på shelter då. Hon har lite man. Hon har inte haft en familj. Så hon kissar inne och är lite valp idag. Det går över. Men det tycker jag man ska göra. Att man ska ta hundar som behöver hem. Gå inte till hunduppfödare. Gå till Hundar utan hem. Ja, eller andra organisationer. Hundar utan hem är faktiskt väldigt bra. De kan jag ändå rekommendera. Och nu blir jag lite fiftad här. Det är så känsligt. Hur går det? Kan man inte bara liksom... Men menar du att båda ska sova på tältgren? Mm.
gå på den. Jag har inget liggunderlag. Mitt liggunderlag, det gick sönder helt enkelt. Och jag har lagat den en gång. Eller inte jag, men en vän. Men det gick inte. Så att... Jag har inget liggunderlag. Så jag tänkte att jag bara ligger på marken. Tänker jag då. Jag hade det här stora liggunderlaget. Exped. Men som sagt, där är lagningen och det är en jäkla superlagning. Ändå, det måste ha gått hål någon annanstans. Jag vet inte. Jag tänkte att jag bara ligger på den så. Det börjar faktiskt bli ganska kallt och idag, nu, jag pratar med min kamera. Så har jag på mig. Oj, sorry. Taigas regnjacka, Oakland jacket heter den. Jag vet inte om ni ser det där. Och den här är också från Taiga. Det är den här bor jag i. På med den hela tiden. Supervarm, supergod. Okay. Under så har jag Wool Power. Lite tjockare underställ. Nu. Så här på kvisten. Byxorna också från Taiga. Superbra. Ventilation, öppningar, bra fickor. Wool Power mössan. Man saknar ju ditt karbintält allvar. Mm. Blir du lite bortskämd? Du får ta med karbintältet nästa gång. Ja. Det hade varit nice. Jag vågade inte ta med den denna gången eftersom att det skulle vara storm. Och jag kände inte att jag ville riskera det. Ta in den i stormen nu. Mm. Så då fick det bli tarpen här istället. Men såklart så saknar man ju kamintältet. Det är helt vindstilla. Inte en enda vind. Superhärligt. Ska man ta ut sin sovsäng nu också eller? Ja, det kan nog vara bra. Det här är då office liggunderlag. Och där är mitt platta, tomma liggunderlag. Jag tar en till färgstat och lägga typ... Ja, men om du lägger de tre över där nu. De här tre? Ja, så är det. Hyfsat tätt där det blir varmt. Där så är det. Och så. Mm. Kan du lägga tre likadant ren fast på som ja, så blir det. Ja. Du kan lägga dem så som du gjorde med de små. För då blir det koncentrerad värme där. Och då blir de så här med det. Mm. Så nära varandra. Mm. Ja. Typ så då. Så när de har eldat, då kan man börja lägga lite så här avstånd liksom. Ja. Det är okay. Bra att få som koncentrerad. Jaha. Det har man gjort många gånger, typ, speciellt om det är så fuktigt. Mm. Så bygger man så fyrkantigt typ. Och så börjar det brinna och så slocknar skiten. Ja, jag har också märkt det. Jag har försökt några gånger nu under vintern typ. Ja. Då har den dukt, men det här var det. Ja, för då blir ju strålen, går ju rätt upp. Ja, då måste den ju tändas. Ja, men precis. Vill du ha något? Ja, tack. Du
En och en. Ja, men jag tänkte redan. Mm. Det börjar bli lite kyligt. Ja, faktiskt. Man känner att det... Så fort solen är från också. Ja. Det är typ ännu mer. Tur att vi gjorde brasan nu då. Mm. Professionell uteliggare. Välkommen hem till mig. Då har vi hus. Här bor jag. Jag har inte råd med sånt. Nej. Here you go. Tack. Det är hållbara blåsningar. Det är det stora blåsman. Det här hjälpte det. Buffy kör ju med macheta då. Den är fin. Mm, egentligen. Det här är väl också en kvist. Mm. Jag ska pröva att ta det hållet. Eller ska du alltid ha den där? Inte? Nej. Ska jag nog köpa den? Mm. Mm. Jag har snott min lampa. Mm. Ligger där ute. Mm. Hon är stolt över det. Mm. Mm. Ja, slå till kameran bara. Ja, gör det. Det var hennes första natt ute. Mm. Tror hon tyckte det var kul. Ja. Tyckte det var kul. Hon sov som en sten tydligen. Mm. Här är hennes hundsovsäck. Den går ju att stänga som en människosovsäck liksom. Men det behövdes inte under natten. Så har hon ett liggunderlag också. Båda ska isolera värme. Vad är det för märke det? Det här är Nonstop. Det är faktiskt väldigt bra. Och detta är, kom inte ihåg märken. Vi kan försöka hitta någon länk. Men det här är riktigt bra, liggunderlaget. Mm. Det typ räcker med liggunderlaget och varmt täcke oftast. Ja. Och de är lite bortskämda då, så ska de ha den här sovsäcken. Men den kommer jag ju inte ha med när vi vandrar i fjällen. Nej. Det är bara liggunderlaget. Hem. Det var inget. Våran morgonutsikt. Ska min fina... Lampa där borta, mm. By the way. Precis. Mm. Den här krokiga pinnen höll upp faktiskt. Otto, han tog det ganska lugnt. Det var inte så jobbigt. Det är ju så här man vill vakna liksom. Till den här utsikten. Nu ringer klockan också. Vad tycker ni om Buffys mössa? Men det är ull också. Inte för att... Wool power. Mm. De ser inte så vackra ut, men... Nej, vi... Man kanske inte ska gå ut och ragga, men... Vi behöver göra en sån här thumbnail. Uh-huh. Hennes pojkvän är ute och festar. Okay. Det är 7:30. Mm. Han är fortfarande ute. Han är 29 år. Gå hem och lägg dig. Gå hem och lägg dig. Ja. Mm. Lite morgonpromenad. Jo, det är duktigt.
visa då. Nu börjar min gas ta slut. Så då kan jag vända denna. Liksom. Så ska den ju vara. Men nu börjar lågan att bli ganska dålig. Man ser den knappt och den är på fullt. Så vänder vi den upp och ner. Hör ni att den börjar då jobba lite mer nu? Då får jag ut allt ur min kära flaska. Så ja, den tar lite större plats och är lite tyngre, men jag tycker den är värt det. Vad blir det för gott, tänker ni då? Jo, ska jag visa. Det blir nudlar. Mitt levnads... Det är typ det här jag lever på. Lever du på, Patti? Oj, vad i mitt det blev. Choklad. Choklad? Mm. Det är livet. Det ser ut som att det har varit minusgrader. Vattnet har frusit. Oj, oj, oj. Så, ja. Hål. Gå och drick där. Jag går ut. Det bubblar från hennes hål.